att multiplicera med tal som 10, 100, 1000, 10 000, 100 000 och så vidare. Det är enkelt. I lågstadiet multiplicerar man ofta endast heltal på det här viset. Och då är det ju att om man multiplicerar med 10 så sätter man en nolla efter talet. Multiplicerar man med 100 så sätter man två nollor efter talet och så vidare. Det vill säga så många nollor som där är i det här 10, 100 000-talet, så många nollor sätter man efter. Jag vet inte om ni i lågstadiet har gått igenom varför man gör så här. Och här kommer en förklaring. Och här har jag därför ritat ut positionerna. Från ental till miljontal. Och om jag ska räkna 10 gånger 6. Så den här sexan, det är ju ett ental. Så jag placerar den där i entalskolumnen. När jag ska multiplicera den med 10. Så då flyttar den sig till tiotalskolumnen. Och då måste vi ju fylla på med en nolla i entalskolumnen. Och därför blev det 60. Om vi har 100 gånger 43, då skriver jag 43 där, 4 i tiotalskolumnen och 3 i entalskolumnen. Ska vi nu multiplicera med 100 så åker 3 iväg till hundratalskolumnen. Den skuffar 4 framför sig. Vi har ju 43 stycken hundratal nu. Det vill säga fyran handlar om tusental. Och vi fyller på med nollor för att den där trean faktiskt ska hållas där i hundratalskolumnen. 1000 gånger 502. Tvåan förskjuts till tusentalspositionen. Vi fyller på med nollor och får 502 000. Man kan kanske tycka att det här är ett onödigt svårt sätt att tänka. Men när vi börjar multiplicera decimaltal med 10 och 100 och 1000. Då börjar det bli viktigare att förstå att det faktiskt är så här det fungerar. För då kan vi inte bara placera nollor efter. Så nu gör jag positionerna för decimaltal här. Från tusental till tusendel. Ska vi ta 10 gånger 1,5? Då skriver jag 1,5 där så att ettan är i entalskolumnen, femman i tiondelskolumnen. När vi nu multiplicerar med 10, då åker ettan iväg till tiotalspositionen och drar femman med sig. Och därför blir det här 15. 100 gånger 0,002. Fyller jag i 0,002 här i positionerna så ser vi att tvåan är tusendel. Men det är inte den som vi ska fokusera på nu, utan den här entalsnollan. Entalsnollan åker iväg till hundratalskolumnen. Och drar de andra med sig. Och då dras ju tvåan till tiondelspositionen. Och vi får 0,2. Har vi 1000 gånger 0,041. Fyller jag i 0,041 med varje siffra i rätt position. Vi ska multiplicera med 1000. Då är det entalsnollan som åker iväg till tusentalspositionen. Drar de andra med sig och vi får talet 41. När vi struntar i de här nollorna framför. Men nu är det ju så att vi kan inte börja rita sådana här positionskolumner varje gång vi ska multiplicera med 10 eller 100 eller 1000. Men vi kan ju också flytta kolumnerna genom, eller positionerna genom att flytta på decimaltecknet. Och det är mycket lättare att flytta på det där lilla decimaltecknet än att flytta på hela siffror. Så om vi ska räkna till exempel 10 gånger 47. Så okej, ni kanske tänker att nollan efter. Men nollan kommer därefter. För vi har ju nu ett osynligt decimaltecken efter 7 när det är ett heltal. Så vi flyttar decimaltecknet ett steg till höger så att 7 förskjuts till tiotalspositionen. Och då fyller vi på med en nolla och då ser vi att det här blir 470. Och det är igen det här att det är då när vi har decimaltal som det är viktigt att faktiskt tänka det här att man flyttar det där decimaltecknet. Har vi 3,5 gånger 10.
3,5. Trean ska bli i tiotalskolumnen och det lyckas vi med genom att flytta decimaltecknet ett steg. Och då ser vi att det här blev 35. Har vi 9,6 gånger 1000. För varje nolla i 1000, det är ju som att multiplicera med 10 tre gånger. För varje nolla ska vi flytta decimaltecknet ett steg. Så vi flyttar det decimaltecknet först förbi sexan. Sen har vi tomma platser. Men vi flyttar förbi tom plats och då fyller vi på med en nolla. Och så flyttar vi förbi ännu en tom plats och fyller på med en nolla. Och då var vi 9600. Så det är därför egentligen de där nollorna kommer dit. När vi flyttar decimaltecknet förbi tomma platser så fyller vi på med nollor. 100 gånger 0,0289. Det är två nollor i 100. Vi ska alltså flytta decimaltecknet två steg. Förbi nollan och förbi tvåan. Så det var resultatet vi fick. 2,89.